Hej, Sara här. Jag vill verkligen passa på att tacka PGA och PGA Future Fund för det här otroliga stipendiumet. Det gjorde mig så, så glad och jag är verkligen jättetacksam. Jag vill passa på att tacka mina två tränare, Jamie och Marcus, för deras ständiga support och engagemang. Och sen såklart min fina familj för all stöttning. Sen vill jag också tacka The Wiz, en produkt som jag använder dagligen och som verkligen har hjälpt mig att ta mitt spel till nästa level. Mitt mål i år är att vinna på Europa-touren och sen ta mitt LPGA. Hoppas vi ses där uppe. Tjena, Charlie Lind här, 26 år från Kristianstad, Skåne. Vill säga ett stort tack till PGA och alla sponsorer som är och sponsrar PGA Future Fund. Det uppskattar det enormt mycket. Precis kvalat in till Asien-touren här, så det ser ut som att det blir mycket golfspel i sol för mig 2024. Jag hoppas det blir samma för er hemma. Stort tack! Hej, mitt namn är Hugo Townsend och just nu befinner jag mig i USA. Där jag är mig redo för säsongen som drar igång i Europa om några månader. Jag skulle först och främst vilja tacka PGA of Sweden och PGA Future Fund för möjligheten att ta del av det här stipendiet. Jag skulle också vilja tacka sponsorer som är inblandade i det här. Och det betyder jättemycket att kunna få ta del av det här. Och det hjälper mig mycket för att förbereda mig inför säsongen som drar igång. Och väldigt, väldigt snällt och roligt att ni valde just mig. Tack så jättemycket och ha det bra.